Så bjør vi velkommen til Inforrasna som sjånvars på in.fo. Og her til Årsens spillere til 2016 og Rensa Røynon Årsens unge spillere Tjamonon Funnen. Og det ble en rymelig omstrutter herre Mia Probinski. Til lukket vi her nå som Årsens unge spillere. Større takk for det. Ta navnet til der vi røpte opp og to fart av vite til. Og to er den beste av Øtland Heimel som har vært en 20-alder først kom fotball til. Og jo er, hva sier du til den? Jo, jeg var kjent og veldig glad over. Jeg visste at jeg var og Nekve spelar om ända höjren och det var, ja, jag är själv glad över att jag blev som kommer att starta på att med det. Fotbollsspelare kunde vi rulla beskett när ta kamera ifrån och allt det där, kjolten med vajta dit, Sjöndre Reva dit som det ska vara, men touchmål, är det här man vill vara en av hösårsöten till att du stannar till, eller kan du ganska själv? Ja, jag tyckte jag att förnatera ett av hösårsöten till att du stannar till, och jag har haft ett nagoa tre och halv, eller Så sånt. Ja. Och här fick jag själva en mål och det gick inte så väl och jag hade att förna att det är just det. Jag kan stanna där. Och kräda mon kanonskott utifrån där när du vinner. Jag har ett tränare center och ser att bara stolt där för det utifrån. Mm. Hur känns det att skjuta en vit man och arena bara för inne som någon som för någon? Jag hade nämligen det första målet här som att ta skottet med Jobbis Trejme, bara ta i rakta bulten, ta följa den förra sitt. Ja, man vet Arjen. Ja, man följer den här vägen. Då, Mia, tar vi snack om det och jag är, så kommer vi att köta nog med det här papurvältet och allt det här. Vi tog knappt äntar som en spelare som faktiskt inte är lov att spela. Vi tog att du faktiskt uppgavslöv och Anna att rinna samman. Han löt den och tog rullig omtala över att du släpper inte spela så vi är. Hur känns det? Det var känns det väldigt tjejligt. Jag var faktiskt akkurat ferie i Polandet. Och jag kom hem och fick ett brev. Och jag läste det och det skilte det kjortliga. Och så började jag ringa runt till Bell, nämna till Skala och andra folk. Och så fick jag veta att man akkurat att det är galv uppgavslöv någon och att det inte fick jag spalt. Och så, ja, det var det största att säga. Jag hade då brukt Orange när du blev bara ett nummer på en annan mat eller nummer när rätt chansen jag på byrån. En kjellig känsla? Ja, självande. Man bor alltså löv och följer sig som en föring och knappt ständer man ner mittlen. Ja, mittlen alla utlänningar som kommer ur Röttenheimen och hävas man är värjer alltså löv. Ja, man har sin löjn känsla. Men du landade där skilt land. Du vänder inte vi olandslinjen och du har varit inkattlad av FSF nog så ofta. Men du har faktiskt inte löjv att spela för förska landslinjen. Vad är stant oss runt och arbetar du? Ja, vi har varit utgången innanför till Osejan. Mm-hmm. Och är så att något var veckor av FSF arbete finna där då att det är inte möjligt för att jag släpper av det första landslaget. Och nu är så stövant han att det är röjning att få det ordentliga uppgavslövet så att det kan söka en pass för er. Och du har en dröm om att de på förrgar i allt jag har jobbat det? Ja, självande. Man är vant vi ofta nu är just det, men vi har vänner nekar för vi har inte som är glada för det. Och väl ni att kanske utvärdes som nöjtjan om det konkurserar väl så kanske man kan omboa förska landslig. Det blir spännande och Mia för möjliga att spela för det förska landslig. Du går för att präckva till att du kan stå nu. Hvis man också har en angel landslig till då är vi ju och jag är dömd till att ha spalt bättre än här. Men se mig rätt, nu får jag fänga det och att skriva på en någon. Du har aldrig fram skala, det är alltid ett lagkvärt. Du går väl inte skriva under. Nej, jag gör inte tisen än. Nej, det är smär, ja. Det är tis, jag sa att du är en bra på det. Kanske du också kan någon till på er, men... Ja. Men nej, jag gör inte tisen än och... Kappingar har akkurat livet och jag har haft det sera gott att skala vi folken och ödlen runt om här, men... Jag har också sagt fra att jag gör inte... Det är inte jag gör nu. Nej, det är kanske aldrig inte också snäck om kväll. Du har akkurat valt ett Larsens unga spelare. Tack för det. Tack för det.